Okej, sen klubben startades 83-84 innan vi började. 83. Så har klubben varit väldigt framgångsrik. Är det något som heter framgångsrik betyder? Vad betyder att det? Att alltså, den har rullat på. Alltså. Den har rullat på och vi har haft allt från Sverigemästare, princip alla var Sverigemästare, till världseliter. Vi har haft tre stycken som är med i OS, att bara komma med. OS är väldigt svårt. Alltså det har varit Sveriges bästa klubb i många år, ungefär 25 år, om inte mer. Och anledningen till att vi var bästa klubb var att vi hade en väldigt, väldigt bra teknik. Ja, så det är den tekniken vi då försökte lära er idag, bland annat. Från Antel, från mig och från Sami, från Ayman allihopa. Lyssna, Tommy han köpte en buss, en militärbuss. Den var gammal, han renoverade den. Den röda? Nej, den var vit, den var stor. Han fixar två sängar, han fixar fyra platser som i bussen, sen fyra platser med bord, allting. Men varje gång, vi hade det lyxigt, ja. Men varje gång vi åkte, vi kom tillbaka alltid med guldmedaljer. Ha? Serbien, han ska visa varför det blev som det blev. Vi ska börja med Mohamed Farah. Du kan berätta lite om honom kanske? Mohamed Farah, han är 95 från HK. Jätteduktig boxare, teknisk. Det här är en gammal match när han var ung. Jag vet inte, diplom kanske, något sånt. You're gonna analyze, huh? You're gonna tell them. Det är jag som har gjort videorna, huh? Så ni kommer se dem. Vissa har musik och vissa har konstiga bodybuilders. Jag vet inte vad det är. Någon idiot som har fixat videon. Men titta noga på fotarbetet, titta noga på tekniken. Titta bara noga, okej? Okay? Jag ser, han gör en sån fin sidestep. Killen kommer ramla. Inte knockas, man. Vänta. Hela principen är träffa men inte bli träffad. Han jobbar med jabben hela tiden.